Bergslagen. Här är det alltid nära till vildmarken och du hittar inte bara bär och svamp i skogarna. Här finns järnbruk med anor från medeltiden och metallindustrins verksamheter präglar många av samhällena på flera sätt. Försvarsbeslutet 1936 markerade en avgörande vändpunkt i Sveriges militära strategi. Beslutet innebar en kraftig upprustning av landets försvarsförmåga och med det följde en omfattande satsning på vår krigsindustri. Gruv- och järnindustrin i Bergslagen var definitivt en stark tillgång för vår upprustning. Genom att placera fabriker och andra krigsviktiga industrier på avlägsna platser och i berganläggningar strävar man efter att säkerställa att produktionen av krigsmaterial skulle kunna fortgå utan avbrott. Det här decentraliserade systemet spelade en avgörande roll i att stärka Sveriges försvar samt krigsindustri och bevara landets neutralitet under krigets gång. Produktionen skedde oftast under marken och många av de här krigsindustrierna används fortfarande runt om i Sverige idag. Cirka 10% av de förvärvsarbetande i Bergslagen arbetade inom vapenindustri under andra världskriget. Men det var länge sedan stämpelklockan användes i den här smått legendariska krutfabriken. Det här är den andra delen i serien Den dolda industrin, Tyfors krutfabrik. Tyfors krutfabrik blev helt klar i november 1940 och var en omfattande verksamhet med cirka 130 anställda. Etablering av Tyfors utfördes av Hällefors Bruks AB i samarbete med Åkers krutbruk. Uppdragsgivaren var Statens ammunitionsnämnd och driften av krutfabriken sköttes också av Hällefors Bruk som var en stål- och industrikoncern baserad i Hällefors. Byggnationen skedde i samarbete med flera aktörer, bland annat Fredriksbergsfabriken belägen cirka 10 kilometer österut. Det råder osäkerhet kring det exakta byggnadsåret för anläggningen. Officiella uppgifter anger att kruttillverkningen startade 1940 och pågick fram till 1945. Men det finns tecken på att förberedelserna började långt tidigare. Vissa personer anställdes redan 1938, vilket tyder på att verksamheten var under planering och kanske även i inledande drift innan 1940. Tyfors krutfabrik består av 2 huvudanläggningar, Tyfors 1 och Tyfors 2. Tyfors 1 var placerad ovan jord fördelade på 34 byggnader och hus i funkisstil. Cirka 50 personer arbetade här och här pågick slutprocessen och förädlingen i framställningen av bomullskrut för drivladdningar, så kallade karduser. Huvudingrediensen nitrocellulosa producerades först i bergsanläggningen Tyfors 2, men mer om den lite senare. När man tänker på krut föreställer man sig ofta ett pulver som exempelvis svartkrut. Men krutet som produceras här i Tyfors var nitrocellulosa, ett så kallat kemiskt krut. Slutprodukten ser nästan ut som lakritsbitarna i en gott och blandat påse. Krutfabriken var föga förvånande känslig för åska och 1942 byggdes flera åskledningsmaster runt hela området för att leda bort eventuella blixtnedslag. Vid åskrisk varnar man personalen med en ångvissla så att de kunde söka skydd i skyddsrummet under kontoret.
Vissa byggnader låg dock för långt bort från skyddsrummet för att personalen skulle kunna hinna dit vid ett larm, vilket man löste med mobila splitterskydd. Skogen hjälpte inte bara till att dölja byggnaderna utan fungerade även som tryckutjämnande vid en eventuell explosion. Målningen på husen var dock bristfällig, vilket resulterade i att byggnaderna blev ljusa och synliga från luften, något som inte var önskvärt. För att sprida riskerna i hanteringen spreds byggnaden i olika slingor i skogen. Dessutom påbörjades under 1942 arbetet med att mörklägga fönster och montera stålluckor samt andra åtgärder för att täppa till fönstren och andra ljusutsläpp på husen och byggnaderna. Närheten till järnvägen Fredriksberg-Neva var en avgörande faktor för placeringen av fabriken. Transportmöjligheterna var kritiska för att snabbt och säkert kunna leverera material till och från fabriken. Pappersmassan som var grunden i tillverkningen av krutet kom från Uddeholm och Katrinefors pappersbruk. Under kriget fanns det även en smalspårig järnväg, en så kallad Decaville-bana inne på fabriksområdet. Den här banan anslöt sig sedan till den större järnvägslinjen bredvid Svartälven och användes för att på ett säkert sätt kunna flytta material och färdig ammunition mellan olika delar av anläggningen. Många av de anställda i Tyfors kom från Vansbro och Hällefors eftersom många invånare redan arbetade och var anställda i pappersmassafabriken i Fredriksberg. Pappersmassan var ju som sagt en nyckelkomponent i tillverkningen av bomullskrut som producerades i bergsanläggningen och därefter transporterades med lastbil till krutfabriken i Tyfors. Om du har vägarna förbi Södertälje kan du faktiskt se lastbilen som användes i Tyfors, då den är nu en del av den permanenta utställningen på Scanias museum. Tyfors 2 är den mytomspunna bergsanläggningen där tillverkningen av nitrocellulosa skedde, som är den huvudsakliga komponenten i bomullskrut ägde rum. Här uppe i berget arbetade cirka 80 personer. Pappersmassan från pappersbruken levererades hit för att genomgå en process där den blandades i syrabad och genomgick olika torksteg. De här processerna var avgörande för att skapa en stabil och effektiv krutprodukt som användes i olika typer av ammunition. Berganläggningen är mycket mäktig med flera så kallade skepp uppåt 100 meter långa. Processerna i produktionen var noggrant avskilda från varandra och ett flertal inslag till bergrummen byggdes för att rikta eventuella explosioner utåt och undvika att förstöra hela anläggningen om en olycka skulle inträffa. Enligt källa så har inga olyckor inträffat i krutfabriken, vare sig i bergrummet eller nere i Tyfors 1. Vattnet fick pumpas upp till anläggningen i berget eftersom inslagen ligger förvånansvärt högt upp. Anledningen till det här är att man lättare kunde göra sig av med sprängmassorna genom att tippa dem ut för bergssidan, något som fortfarande är synligt idag. Och kanske var bergskvaliteten bättre än bit upp med torrare berg, vilket var en viktig förutsättning för verksamheten. Bergmassorna från etableringen av bergrummen som tippades ut på bergssidan och marken utanför inslagen blev ett problem. Den ljusa ytan från sprängmassorna var olämplig ur ett orienteringsperspektiv
vilket innebar att fabriken i bergrummen inte var särskilt väl kamouflerad. För att vara helt självförsörjande på el i berget fanns här en vedeldad ångturbin från stål. I berget fanns även en större mekanisk verkstad med svarvar och olika svetsutrustningar. Kontor och laboratorium fanns också här inne i berget. Varje batch fick ett serienummer som följer hela tillverkningsprocessen. Varje låda som vägde 50 kilo var klädd med zink på insidan som fick vidare transporteras ner till fabriken med lastbil. Tillverkningsmetoderna som användes i Tyfors var primitiva, vilket fungerade för massproduktion under krigstid, men mindre anpassat för produktion i fredstid. En militär trupp förlades till Tyfors 1 som bland annat betjänade 2 luftvärnsbatterier då flygangrepp var det största hotet. Det finns dessutom ett envis rykte om att man lyckades skjuta ner ett tyskt flygplan under andra världskriget. Men enligt en källa var det snarare så att ett okänt flygplan närmade sig fabriken och order om eld gavs. Men man misslyckades med att avfyra och inget flygplan blev nedskjutet. Vilket låter mest troligt för det finns varken dokumentation om händelsen eller något hittat flygplan heller. En luftskyddscentral skulle inhysas i skyddsrummet under kontoret och man skulle även bygga ett observationstorn uppe på Tyberget. Den psykiska arbetsmiljön var minst sagt unik. Försvarsindustrin var mästare på att skapa en stark känsla av samhörighet bland sina anställda och deras familjer. En strategisk metod för att hålla hemligheter säkra och minimera risken att känsliga uppgifter skulle hamna i fel händer. En svensk tiger. 1942 byggdes ytterligare 2 större bergrum i Tyberget för att förvara svavelsyra. 2 stora bergrum byggdes cirka 150 meter från huvudinslaget och en längre förbindelsetunnel byggdes i berget samtidigt. Inför byggandet av bergrummen vände man sig till gruvföretagen för att hitta lämpliga, fackkunniga bergarbetare. Man lockade med att arbetstiden i berget skulle kunna tillgodoräknas som militär beredskapstjänst, ett löfte som inte hölls. Resultatet blev att färre arbetare ville bygga bergrum eftersom arbetet i gruvan gav bättre betalt. När tillverkningen av nitrocellulosa uppe i berganläggningen var klar så började man med själva slutprocessen och bearbetningen av krutet nere i Tyfors 1. Här nere i Tyfors 1 skedde ett flertal olika processer för att bearbeta massan. Först började man blanda etanolsprit in i massan som sedan bearbetades i olika centrifuger för att tränga bort vattnet. Nästa steg var den viktiga knådningen där massan bearbetades i en kvarn och man tillsatte eter och defanylamin. Efter knådningen var det viktigt att snabbt försluta blandningen för att förhindra avdunstning. Motorer och andra elektriska apparater var oftast placerade i separata rum för att undvika explosioner vid gnistbildning. Gemensamt för de flesta byggnaderna var också att ena sidan var konstruerad i lättbetong för att kunna styra tryckvågen åt ett önskat håll om en eventuell explosion skulle inträffa. Därefter torkades massan i en så kallad vakuumtork som såg till att suga ut eter och etanolen ur massan samtidigt som krutet skulle torkas i 23 timmar vid en temperatur mellan 62 och 70 grader. Man ville helst undvika att temperaturen översteg 75 grader eftersom det skulle göra krutet instabilt med katastrofala följder. Eter och etanol som sögs ut återanvändes efter destillering vilket skedde i 2 stycken olika torn.
I den här byggnaden står 8 välbevarade bassänger där krutet skulle tvättas, liggandes i säckar. Krutet tvättades i vatten i 2 olika temperaturer under sammanlagt 30 timmar. Efter tvättningen skedde en långvarig torkprocess i olika steg. Här var det väldigt viktigt att temperaturen inte fick överstiga 50 grader och bevakades en gång i timmen dygnet runt. Den sista delen i processen innan apteringen skedde här i poleringshuset. Här stod stora trummor fyllda med grafit och kulor av pockenholsträ för polering av krutmassan. I det här höga huset så blandar man krutet från olika produktionsbatchar för att få fram en jämnare slutprodukt. Man ville inte uppleva att krutet hade ojämn prestanda. Via hissar skickade man upp blandningen och lät gravitationen göra jobbet för blandningen, och innehållet for upp och ner ett flertal gånger via hissar som man fortfarande kan se idag. Därefter utfördes även apteringen av karduserna, ett arbete som främst sköttes av kvinnor. Processen började med att svartkrut placerades i botten av kardusen för själva tändningen, vilket sedan syddes igen. Därefter fylldes kardusen med det producerande krutet och utgjorde självklart huvuddelen av laddningen. Karduserna syddes i olika storlekar upp till 15 cm kaliber. Det här var ett noggrant och riskfyllt arbete där varje steg kräver precision för att säkerställa att ammunitionen fungerade korrekt utan att orsaka olyckor. Den totala tiden för tillverkningsprocessen vid maxkapaciteten på 18,5 ton i veckan blir till slut 140 timmar eller en arbetsvecka. Priset på krutet varierade beroende på om man använde kol eller ved vid ångcentralen. Här i hus nummer 13 fanns ångcentralen som levererade ånga runt om till husen via rör som gick i marken och kommer ursprungligen från ett örlogsfartyg från tidigt 1900-tal. Även om fabrikerna nu långsamt förfaller förblir de en tyst men kraftfull symbol för Sveriges beredskap och mäktiga försvarsvilja i svåra tider. Om du vill veta mer vad som hände med anläggningen efter krigsslutet ska du se på den sista delen i serien. Men redan i det 3:e avsnittet beger vi oss till Småland och tar oss en närmare titt på hur befintliga industrier fick ställa om för att möta det ökade behovet av ammunition under andra världskriget. Dessutom tar vi en titt i berget bakom fabriken. Tack för att du tittade.